Elfsborg. Matchen är igång. Elfsborg i sitt vanliga gult och Kalmar lika ledes i sitt hemmarött. Ring med hörnan. Ja, vi bort i stolpen. Är det farligt för Kalmar och mycket nära? Det är en målchans för hemmalaget. Den är inte dum. Ingelsson istället för väg in i mitten istället. Här kommer Romario, vänstersida med ring i ledig. Bollen till ring här. Inspelsläge nu med tre Kalmar-spelare på väg in i straffområdet. Sakpegidis av bollen. Vänster in och det är ett bra inspel och det blir en liten skarv där borta. Och bollen är i spel fortfarande. I första kvarten. Och det är inte ofarligt den här gången heller. Det är riktigt farligt och bollen i mål. Kalmar har tagit ledningen med 1-0 efter en av de här farliga hörnerna. Och det är Fidan Aliti, kaptenen. Och det är ingen målkung direkt. Jag förstår att han är glad. Ett förlösande mål för hemmalaget. Det har varit farligt här ett par gånger. Kalmar och Sakpegidis istället. Kalmar spelar på gång framåt. Han klipper till Sakpegidis. Fin lösning där till Jesper Karlsson. Hår utsida. Okej, Johansson klarar. Isak Magnusson är med där ute. Simon Strand sätter tänderna i honom. Magnusson mot Strand. Strand vinner den, men det går ändå till Kalmar-spelare. Farligt här i mitten. Avslut och räddning som är det bättre slag för räddning. Och som inte får undan bollen. Elfsborg får inte undan bollen i det läget. Strand. Hur mötte där inne? Och bollen mot mål. Hej Johansson har den. Hur mötte ut? Det kan bli någonting för Elfsborg. Farlig yta har man bollen i. Den lobben över är avancerad. Det är nära. Men ingen ren rak träff. Väisänen. Elfsborg spelar runt. Spelar in. Och det här kan bli farligt. Avslut kommer i mål! Här är 2-1. Och det är ingen mindre än Samuel Holmén som nätar för Elfsborg. Holmén, 36-åringen, gör sitt första allsvenska mål för säsongen. Och även om han har lite ont där så är det nog en skön träff för Holmén.